Idag ska jag åka till Skärblacka. När man ska åka ut till Skärblacka är det mycket fart, kameror. Hur löser man det problemet? Jo, så här. Så gör man. Man ska inte låta andra bestämma allting hela tiden. Man ska leva sitt eget liv. Nu ska jag åka till Skärblacka. För jag har alltid drömt om att göra en film om Skärblacka. Och idag har jag bjudit in mig själv till Skärblacka. Nu står det fartkameran. Nu börjar jag närma oss Skärblacka. Här är kameran. Tur man har masken på sig. Fan, bara stå på. Jag kör ju aldrig utan mask. Känns säkrast med mask hela tiden. Och en fartkamera till. Ja, det är behovet av att sätta upp fartkameror är ju särskilt stort här ute i Skärblacka. Det är ju ett samhälle där alla har jäkligt bråttom. Är det ju. Börjar vi närma oss Skärblacka. Fan, en fartkamera till. Ja, det är ju inte klokt det här. Framme i Skärblacka. Supermarket finns i Skärblacka. Det är bra. Står här på kundparkeringen vid Supermarket i Skärblacka. Här är det inte som in i Norrköping. Här får du stå en timme, spring in och skynda dig och handla. Här står det ingenting. Här får man stå livet ut. Det tycker jag är bra. Börjar bra här i Skärblacka. Det gör det. Alla kan laga asiatiskt. Ja, det tror jag inte. Tror jag inte. Ja, det är tydligen det som gäller här i Skärblacka. Laga asiatiskt. Först jag hittar här i Skärblacka är ju ett par tallar. Jag är ju intresserad av tallar så de vill jag gå och titta på. Och vem vill se en film om Skärblacka? Jo, de som bor i Skärblacka vill. Det är många som inte ens känner till Skärblacka. Många vill väl inte ens veta av Skärblacka. Jag tror jag är på sågvägen. Jag tyckte det stod det där borta. Den brukade stå om i Norrköpings tidningar. För där har de haft slagsmål och grejat lite. Titt som tätt. Det ser ju inte bra ut här. Får de nog ta och klippa häcken lite. Det ser inte bra ut. Det är ju 4000 människor här i Skärblacka utanför Norrköping. Skärblacka är väl inte lika känt som San Francisco direkt. Jag tror inte det är så många som känner till Skärblacka. Tror inte alla som bor här ens känner till Skärblacka. De kanske vet att de bor i Skärblacka, det kanske de vet. Den här sågvägen, det är en sån där lång väg som aldrig tar slut. Här tog vi sågvägen slut i alla fall. Man kom fram till sågträffen, familjecentralen. Undrar vad man gör där. Centralen, mjölkcentralen har man hört talas om. Är det något liknande här, familjecentralen? Det är kul att komma till nya ställen där de håller på med andra saker som man aldrig hört talas om för. Börjar det bli mindre med hus? Det verkar som vi kommer ut på landet. De som bor inne i Norrköping, de tycker väl att Skärblacka är landet. Det är det inte. Det är inte landet Skärblacka. Det är nog helt annat. Sågvägen verkar fortsätta. Jag tror sågvägen, det är en väg som aldrig tar slut. Skärblacka är ju en musikmetropol. Lite grann. Det är ju reggae-fest här. Reggae-näst vill jag på säga. Det är reggae-fest här i Skärblacka. Det fanns en band för länge sedan som hette Kalleba. De körde reggae. Det har jag hört talas om. Säkert många som tycker att det här Skärblacka är en liten hoala. Det är mycket som vanliga, normala människor är vana vid som inte finns här i Skärblacka. Det finns väl ingen systembolag här. Tror de skulle kunna sälja mycket sprit som helst här i Skärblacka. De skulle kunna sälja obegränsat med sprit. Om jag fick flytta till Skärblacka, jag vet inte om jag skulle göra det. Det skulle inte vara så kul att bo här på sågvägen och få en massa stryk varenda lördag. Jag vill inte ha stryk i Skärblacka. Det vill jag inte vara med om på sågvägen. Jag tror jag börjar förstå varför det är så mycket slagsmål på sågvägen. Det är för sågvägen är så långt. Det bor så många på sågvägen. Ju fler som bor på en väg, ju fler är det som kan slås. Nu har jag hittat gamla järnvägsstationen i Skärblacka. Kul att hitta den, det visste jag inte
jag skulle göra när jag åkte hit till Skärblacka. Tåget åker ju bort till Finspång här. Där borta ligger Finspång långt bort. Och jag vet inte hur länge sedan det var man kunde åka tåg till Finspång. Det var nog länge sedan. Det var det. Så vi ses så vi inte blir kvar på spåret här och hamnar i Finspång. Här har de tydligen satt upp grindar. Här vill de inte att vi ska gå längre. Man kan ana pappersbruket där. Korsnäs Billerud bakom grindarna här. Till och med skyddat av avarn. Jag är inte så jäkla rädd för avarn direkt. Det är jag ju inte. I vanliga fall när det är såna här grindar brukar jag bara vrida ner dem. Lägga ner dem på marken och gå vidare, va. Men nu eftersom det är första dagen i Skärblacka så kan jag väl hålla igen lite. Jag ska nog visa vad jag kan nästa gång jag kommer till Skärblacka. Ska de få se på sågvägen? Ska de få se vad Kat Karlsson kan? Och alltid när jag kommer till ett nytt ställe brukar jag hålla mig lite i utkanten först. Dumt att gå in till centrum och rita gall, feber på folk det första man gör. Här har vi bron över Motala ström. Tittar vi ut över Motala ström här, kan vi ana pappersbruket på andra sidan vattnet. Så vi går väl över den här bron. Riktigt fint, riktigt fint. Titta, titta vilken fin bro de har i Skärblacka. Det är många som har en sån här fin bro. Vi går över här vid sidan om järnvägsspåret. Om det håller här. Det håller att gå. Här fattas det en planka faktiskt. Så där går vi väl inte då. Vi fortsätter på plankorna här istället. Ser Motala ström rinner fram här. Flesta som bor här i Skärblacka, de tror att det här är Göta kanal. De kan inte hjälpa det. De kan inte rå för att de inte vet bättre. Kan de inte. Här mot den gråblå himlen bolmar röken ut från sodapannan här vid pappersbruket i Skärblacka. Och vet ni vad man eldar i den här sodapannan vid pappersbruket här i Skärblacka? Jo, man eldar fruktsoda. Och om jag bodde på sågvägen här i Skärblacka, då skulle jag skaffa en hund. Skulle jag gå bort och titta på fabriken varje kväll. Oj, oj, oj. Det var en väldig hög med sågspån. Vad sågspån de har där i Skärblacka. Vad skaplig hög med sågspån de har där i Skärblacka. Jag är ju ingen som åker ut i Skärblacka och spelar allan liksom. Bara för jag bor in i Norrköping. Tycker att det är en liten håla. Det är ju många som åker ut hit i Skärblacka och spelar allan om den där sågspånshögen alltså. Vet ni vad de har sågspånet till här i Skärblacka? Hur de fyller på? Var fyller de på då? Inget roligt. Nej, jag tycker inte man ska åka och spela allan liksom. Måste ha respekt även för dem här i Skärblacka. Det är min bestämda uppfattning i alla fall. Även om de har en stor hög med sågspår. Den är säkert till något annat. Ja, vi hamnar på järnvägsspåret. Vi är på väg ut ur Skärblacka. Det är inte så himla bra, men vi hittar någon väg tillbaka snart in. Tåget också är i Skärblacka. Det åker visst ett par gånger om dagen bort till Finspång. Jag vet inte vad de har. Kör väl knark till Finspång här. Går väl på järnväg knarket till Finspång. Jag vet inte. Vad vet jag? Men nu fick jag syn på något annat som jag måste gå fram och titta på. Det känns fint att komma hit till Skärblacka och få ta del av deras innersta tankar, deras djupaste tankar. Smärta är aldrig permanent, men i natt så höll det på att döda mig. Kanske är lätt att hemsökas av mörka tankar när man bor så här i Skärblacka. Det är ju ändå bara ett stort pappersbruk.
med några hus runt omkring. Då kommer mörkret, då kommer lätt de mörka tankarna, smyger på om natten. Men det är inte permanent. Det är inte permanent. Det är det inte. Det är inte permanent. När man tittar in i skogen på andra sidan järnvägen och ser man, de har fina omgivningar här i Skärblacka. Det är nog ett trevligt ställe att bo på här i Skärblacka om man tar sig tid att ge sig ut i omgivningarna här. Ribbingsholm på en skylt, så jag var ju nyfiken så jag gick in på en mindre väg. Så vi fortsätter i utkanten av Skärblacka och ser vad det här är. Ribbingsholm, det låter ju spännande faktiskt. Det finns tydligen en liten rundtur man kan ta här. Fina omgivningar här ute vid Skärblacka. Jag måste gå ner och titta på de här ekarna. Oj, vilka ekar här nere vid Glå. Ja. Nästan lite skräckinjagande, den här eken. Vi har gått till naturreservatet, alltså här vid Ribbersholm, ner till Glå. Det är fantastiskt fint här i Skärblacka. Skärblacka, det är ju en pärla här i Norrköpings kommun. Jag säger så, jag vet ju att de som tittar på den här filmen, det är ju bara sådana som bor i Skärblacka. De vill ju höra det här. Skärblacka, det är en pärla i Norrköpings kommun. Vi får nu skynda oss nu till vandringsleden så vi hinner tillbaka till centrum här i Skärblacka innan mörkret faller på. Vad är det då som är själva Skärblacka? Är det pappersbruket? Eller är det Skärblacka centrum? Nej, det är nog ändå människorna som bor här i Skärblacka som är själva Skärblacka. Så vi ska gå in till centrum nu. Pila av stämningen. Ja, det är till det här som är Skärblacka centrum. Julstämning här i Skärblacka är det. Det är faktiskt en riktigt härlig julstämning här i Skärblacka. Det är bara bråkstakar på sågarvägna trotter. De hittar på så mycket i tidningarna nu för tiden. Bara för att få sälja lösnummer. Och vad säljer bättre än ett slagsmål i Skärblacka? Vad är det som säljer lösnummer bättre än ett slagsmål på sågarvägen? Det är ju ingenting alltså. Skärblacka, det är en riktig pärla i Norrköpings kommun. Det är det. Och snart försvinner skymningen in i den grå, kalla natten här i Skärblacka. Lämnar Skärblacka och återvänder hem. De har det bra här i Skärblacka.